börjar jag med ett kort inlägg kring kvalitetssäkringens mjuka värden, och sen kommer Torbjörn att beskriva verkligheten. Men jag kan säga att när vi diskuterar hur vi skulle fördela vår talartid, så kommer jag att tänka på en EU-konferens jag var på för 5 år sedan i Wien, som heter Quality Assurance in Lifelong Learning, där 39 olika EU-finansierade projekt redovisades på en gång. Det var väldigt mycket. Men det fanns ändå någon som hade gjort en sammanfattning av det hela. Och den sammanfattningen innebar att det allra viktigaste kvalitetsarbetet man behöver göra i vilken organisation som helst, det bygger upp en fungerande kvalitetskultur. Och då kan man ju undra vad det är. Det första man får ta till sig när man pratar kvalitet, det är att kvalitetsarbete är jobbigt. När vi pratar om kvalitet så ser man ofta att det är något självklart bra, så självklart måste vi alla jobba med det, men det är jobbigt. Och det viktigaste skälet till att det är jobbigt, det är att vill man förbättra något, då måste man ju först identifiera problem, brister och annat som man måste ta tag i. Och det är inte så kul alltid att göra det. Det är egentligen ganska få organisationer som har de systemen som gör att man kan, så att säga, identifiera problem och brister på ett prestigelöst sätt. För dagens organisationskultur bygger mycket på att man ska fokusera på det positiva. Det är så jättebra, vi gör ett jättebra jobb, vi är så duktiga, alla gillar oss. Det får vi ofta höra i vår myndighet till exempel. Eller hur, Thomas? Ja. Och det är lite grann det är problematiskt av flera skäl. Sen kan man ju säga att det är egentligen ganska naturligt att fokusera på det positiva. För att då citera 1700-talets citatmästare La Rochefoucauld, så sa han ju att vanligtvis ger man bara lovord i förhoppning att själv få mottaga detsamma. Så det är ju ett sätt att liksom hantera det. Men problemet med detta är ju att om allt är så bra, varför måste vi förändra någonting? Då funkar det ju. Det finns ju inget skäl att liksom börja titta på organisation eller verksamhet. Så det fungerar ju bra, det säger ju alla. Och då kommer så att säga motbilden till detta. Att är det någon som identifierar ett problem, då kan det ofta kallas för att nu letar ni fel. Det är liksom att anklaga någon. Du har inte gjort ditt jobb. Här måste vi förbättra. Så här funkar det inte längre. Och då kommer också försvarsmekanismerna. Att vår verksamhet är komplex, vi måste se till helheten, det är inte så lätt här. Ändrar vi på det här, då måste vi titta över det, och då vet vi inte hur det kommer att fungera framöver. Och så nästa steg är ju att göra det bättre själv då, om du kan. Jag har min själv försökt, men har du någon bättre idé så säg det då. Och så kommer cheferna, det finns ingen quick fix. Det här får vi får tillsätta ett projekt och vi får jobba och jobba och jobba, och så kanske det händer någonting. Så det här är liksom, kan man säga, problematiken med kvalitetsarbete. Att det helt enkelt är svårt att hantera frågor om brister och problem på ett vettigt sätt i en organisation. För det blir ofta prestigefyllt och personligt. Så kvalitetskultur, det handlar lite grann om att våga lyfta på stenarna. Att faktiskt ta tag i det som man faktiskt borde ta tag i. Det vill säga att det måste vara okej i en organisation som har en hyfsad kvalitetskultur att våga lyfta fram brister. Här har vi faktiskt ett problem. Ja, det har vi kanske. Då får vi titta på det lite närmare. Och det här kan man säga är lite av de slutsatserna som kom fram i det här EU-projekterna för 5 år sedan. I slutrapporten kring de här 39 kvalitetsarbetena. Och i ett sånt här arbete så är det viktigt att låta alla intressenter bidra på ett positivt sätt. Alltså inte bara sitta i en liten grupp och diskutera hur kan det bli bättre, utan alltså ha en ganska bred och öppen diskussion i den organisation man sitter i. Och det handlar mycket om chefskap och medarbetarskap. Det pratas mycket om det. Men framförallt handlar det om att chefer och medarbetare måste upprätthålla en kultur av samarbete och förtroende. Förtroende och samarbete, det är liksom ledord i den här verksamheten. Till och med det här när vi talar om ledarskap och medarbetarskap, så har vi ibland en tendens att mystifiera det på ett kanske lite onödigt sätt.
Jag var på en kvalitetsgranskning för några veckor sedan. Jag vet inte om någon representant, jag ska inte säga vilken utbildning det var, men vi pratade om detta där och då sa utbildningsledaren, ja, sa hon, vi måste älska våra avvikelser. Det kanske går ett steg för långt. Alltså, vi kräver inte, jag ska inte kräva att man ska älska dem, men man måste kanske respektera dem och ta hand om dem helt enkelt. För det är det här med, som jag sa innan, att det får inte bli gå prestige för det, utan det måste hanteras på ett fungerande sätt. Och då betyder det också att i en kvalitetskultur så måste så att säga, de positiva effekterna av ett ganska kanske tufft kvalitetsarbete kunna återkopplas till alla, så att alla som har varit med i det här kanske lite tuffa arbetet att lyfta på problem och sen hantera det kan se de positiva effekterna av det. Det glömmer man ofta bort, den här återkopplingen. Och det innebär också att upprätthålla en balans mellan kreativitet och standardisering. För det finns en tendens när man jobbar med avvikelser till exempel att det blir väldigt standardiserat. Man fyller i sina blanketter och det hanteras på ett standardiserat sätt. Men kanske det viktigaste man kan ha med sig in i ett förändringsarbete, det är ju faktiskt ett visst mått av kreativitet i alla fall. Så tänk på det. Alltså, det får inte bara bli blanketter och rutor som ska fyllas ut, utan se till att det finns någon typ av kreativitet i systemet. Och sen har jag en egen liten bild här, eller text som kanske ni reagerar mot. Och det är ju att man ska alltid uppmuntra ett reflekterande synsätt. Men man ska vara försiktig, tycker jag, med självvärderingar. Jag jobbade på Skolverket på 90-talet. Och det var precis efter kommunaliseringen. Och då upptäckte ju helt plötsligt staten att det funkar väldigt olika ute på kommuner. Nu när man inte hade lite kontroll på det. Så då kom det i början av 90-talet ett krav på att kommuner skulle lämna in kvalitetsredovisningar. Är det någon som känner till det? Både skolor och kommuner. Och vi fick in en massa sådana och alla kommuner och alla skolor skötte sin verksamhet jättebra. Och det är klart, ska man lämna in ett officiellt dokument till en statlig myndighet där man talar om man sköter sig bra eller dåligt, då är det klart att fokuserar man ju på det bästa. Men samtidigt när man gör det så har man ju svårt att använda dokumentet internt till exempel för att jobba med kvalitet på den skola eller den kommun man var. Så att självvärderingar riskerar att faktiskt sopa problem under mattan snarare än att lyfta fram dem för att hitta lösningar. Och även där kan man citera den gode fransmannen. Han sa någon gång att vi erkänner bara våra små fel för att få folk att tro att vi inte har några stora. Och det är väl, kan man säga, det sammanfattar kanske lite grann min syn på självvärdering. Att ska man ha det, vilket inte alls är fel i sig, så måste man alltså vara medveten om riskerna med det. Vad jag såg var ju att många skolor och kommuner hade nästan större problem att hantera sina självvärderingar efter de hade gjort dem än själva kvalitetsarbetet. Sen tänkte jag visa en sista bild här som många undrar vad det är för någonting. Och så både på skolverkstiden och på krytiden så fick vi hjälp på våra myndigheter av en konsultfirma i Göteborg som heter Preera. Jag vet inte om ni känner till dem. De jobbar mycket med kollektivt lärande. Det vill säga hur skapar man lärande organisationer utifrån det här med kvalitetskultur. Och om jag ska förklara den här bilden som jag tycker sammanfattar både det jag vill säga och deras arbete väldigt väl, så kan man säga att det är en annorlunda typ av kvalitetscirkel. Det finns både en synlig del och en osynlig del. Och den synliga delen den handlar mycket om hur vi handlar. Alltså hur handlar vi, vad gör vi och vad får det för effekt på resultatet. Och det är det vi bedömer hela tiden. Sen finns en osynlig del. Den kan man säga börjar i kvalitet på tänkande. Hur tänker vi? Och det är mycket beroende på vilka relationer vi har på en arbetsplats. Hur mycket får vi tänka? Hur mycket kan vi tänka? Hur hanteras tänkandet i vår organisation? Och hela så att säga, vitsen med den här bilden är ju att visa att för att få egentligen ett bra kvalitet i verksamheten så måste man ha en organisation där man har en hög kvalitet vad gäller relationer på en arbetsplats. För goda relationer skapar ett kvalitet i tänkandet som leder till gott handlande och goda resultat. Så
Så det här var lite grann min inledning kring begreppet kvalitetskultur. Och nu ska vi komma in i den verkliga världen.